Välkomna till den andra delen här. Vi börjar med föreläsning 3. Föreläsning 3 handlade väldigt mycket om kryptering. Det vi ser framför oss här är det klassiska exemplet på hur en så kallad symmetrisk kryptering går till. Vi kan lätt se att detta är en symmetrisk kryptering därför att nyckeln som används för att låsa och för att låsa upp meddelandet är densamma. Ett klassiskt exempel på en symmetrisk kryptering skulle kunna till exempel vara Caesar-skiffret som vi gjorde i den första laborationen. Där använde vi en viss nyckel, exempelvis 3. Vi hoppar 3 steg tillbaka i alfabetet för att kryptera och 3 steg framåt för att dekryptera. Vi använder alltså 3 både för kryptering och dekryptering och det gör att vi har ett symmetriskt krypto att hantera. Denna nyckel vi använder delas alltså av sändaren och mottagaren. Vi kan dela in kryptering på en del olika sätt. Först och främst, vilken typ av operation som vi använder. Om vi använder ett substitutionssätt eller ett transpositionssätt exempelvis. Ett substitutionssätt skulle kunna vara att vi byter ut alla förekomster av bokstaven A mot bokstaven D. Caesar-skiffret är ett substitutionsskiffer därför att vi substituerar hela tiden en viss bokstav mot en annan. Transpositionsskiffer innebär att vi har en textsträng och vi har en nyckel. Den här nyckeln kanske berättar i vilken ordning man ska tolka bokstäverna. Om vi säger att vi exempelvis har ordet operation. Vi kan kasta om bokstäverna i ordet operation enligt något visst mönster. Låt oss säga att vi tar den tredje bokstaven, den första bokstaven och den andra bokstaven. Det kommer att kryptera ett meddelande operationer till E, O, P och så vidare. Vi ser till att invärtes byta ut vilken placering i ordet bokstäverna har och det ger oss ett transpositionsskiffer. Så vilken operation som vi använder oss av för att förvandla klartexten till krypto är ett sätt vi kan klassificera krypton efter. Antalet nycklar. Symmetrisk kryptering, det har vi gått igenom. Det var det när vi hade exempelvis Caesar-skiffret. Vi använder en hemlig nyckel mellan avsändaren och mottagaren. Den andra modellen heter asymmetrisk kryptering. Asymmetrisk kryptering handlar om att vi har 2 stycken nycklar. Den ena nyckeln kallar vi för publik nyckel och ger till alla. Den andra nyckeln kallar vi för hemlig och behåller för oss själva. När någon ska skicka ett meddelande till oss på ett krypterat manér så tar någon min publika nyckel och låser meddelandet med. Skickar iväg det och vem som helst kan nu snappa upp detta meddelande men bara jag med min privata nyckel eller min hemliga nyckel kan låsa upp meddelandet. På det sättet så har vi då använt oss av ett asymmetriskt skiffer. Tredje sättet att kategorisera en krypton på kan vara hur vi behandlar klartexten. En del krypton behandlar den blockvis och en del krypton strömvis. Om vi tar Caesar-skiffret som exempel så är det ett strömskiffer. Därför att vi ser texten som en ström av tecken och vi tar tecken för tecken och flyttar framåt eller bakåt i alfabetet. Caesar-skiffret är alltså ett strömkrypto. Kommer ni ihåg exemplet jag körde när vi skulle transpositionsskiffra ordet operation? Jag hade en nyckel i det här fallet som var 312.
Jag delade alltså in ordet operation i klumpar om tre stycken bokstäver. Första klartexten blev, eller första delen blev OPE, O-P-E. Det är de första tre bokstäverna i ordet operation. Om jag nu skulle transpositionsskiffra det där med nyckeln 3-1-2 så skulle jag ta den tredje bokstaven E, därefter den första bokstaven O och sist den andra bokstaven P. E-O-P skulle det bli transpositionsskiffrat. I transpositionsskiffret så delade jag alltså in ordet i en block om tre tecken. Därför är transpositionsskiffer en typ av blockskiffer. Substitutionsskiffer då? Ett substitutionsskiffer är ett skiffer där vi ersätter en bokstav med en annan. Vi ser här på sidan 12 det klassiska exemplet på Caesarskiffret. Som ni vet vid det här laget så använder vi Caesarskiffer för att kryptera en textmassa och det vi gör är att vi flyttar fram varje bokstav si och så många steg i alfabetet för att kryptera. Ett sätt att förbättra detta, om vi vet att texten är Caesarskiffrad, så är det ganska enkelt att få reda på hur hela kryptoalfabetet ser ut. Ett sätt att förbättra detta är så kallad monoalfabetisk substitution. Med monoalfabetisk substitution ser vi till att ha ett ersättningsalfabet som är helt slumpmässigt. Vi har ett klartextalfabet och sedan ett slumpmässigt valt skiffertextalfabet. Med den tekniken så får vi en betydligt större svårighet att knäcka vårat skiffer. Men det man kan göra är att genom för att knäcka ett sådant skiffer så kan man titta på hur många procent av olika bokstäver uppkommer så att säga. Vi kan se att om bokstaven R uppkommer väldigt ofta i våran kryptotext så kan vi då med hjälp av så kallad statistisk frekvensanalys ta reda på vilken bokstav som torde gömma sig bakom bokstaven R. Lösningen på det där problemet är att ha inte bara ett ersättningsalfabet utan flera. I exemplet med ett polyalfabetiskt skiffer så använder vi tre stycken kryptoalfabet. Jag kallar dem för M1, M2 och M3. När vi ska kryptera en text på det här sättet så tar vi första texten ur klartextmeddelandet. Now is the good time for every good man. Vi tar första bokstaven där, N, och använder kryptoalfabet 1 till den här. N motsvaras av bokstaven J. Vi hoppar på nästa bokstav i klartextalfabetet, O. O är bokstav nummer 2, alltså kommer vi att använda ersättningsalfabet nummer 2 och hitta bokstaven Q. Tredje bokstaven W ersätts med en bokstav ur det tredje alfabetet M3 och blir ett X. Därefter så börjar vi om med första alfabetet och sen andra och tredje. Så vi plockar bokstäver från alfabet 1, alfabet 2, alfabet 3 alternerande. På det sättet så får vi en kryptering med betydligt högre säkerhet. Man kan absolut inte på samma sätt enkelt dra slutsatser om vilken bokstav som döljer sig bakom en viss bokstav. Här på sidan 15 så har vi ett exempel på transpositionsskiffret. Klartexten lyder enklast möjliga transposition ABC. Anledningen till att jag har skrivit ABC därefter är att vår nyckel som är 24153 är fem tecken lång. För att våran alfabet ska kunna krypteras på rätt sätt behöver alltså nyckeln vara, eftersom nyckeln är fem tecken lång, måste klartexten vara en multipel på fem tecken.
Nyckeln 24153 berättar i vilken ordning jag ska teckna ner bokstäverna ur klartexten. NLEAKTÖSJM och så vidare skriver jag därefter på en rad och jag har krypterat texten till NLEAK och så vidare. Vi ser kryptotexten längst ner på sidan här. DES eller Data Encryption Standard är ett blockchiffer som är det mest studerade algoritmen någonsin vad det gäller kryptering. DES-krypteringen tillkom på 70-talet för att vara en krypteringsstandard för den amerikanska regeringen och den är ett blockchiffer som använder block om 64 bitar. Det vill säga den textmassa eller den datamängden som ska krypteras delar man in i block om 64 bitar. Ungefär 8 tecken alltså. Man tar 8 tecken i taget och till det här så använder man en nyckel som är 56 bitar lång. Den 56 bitar stora nyckeln alterneras genom varven och krypterar ett block om 64 bitar. NSA har blivit anklagade för att ha byggt in så kallade bakdörrar i den här algoritmen, något som man inte längre tror på. Snarare är det så att NSA har faktiskt hjälpt till att göra den här algoritmen ännu starkare än vad den var från början. Status på deskrypteringen är att algoritmen i sig är mycket bra. Nyckeln däremot är väldigt kort. En 56 bitar lång nyckel kan man idag knäcka ganska så snabbt. För att förbättra på det här har man gjort en variant av DES som heter TripleDES som helt enkelt faktiskt är DES tre gånger. Vi kör DES och sedan DES och sedan DES och vi kallar det för TripleDES. Här på sidan 17 så ser vi ett exempel på hur det skulle gå till när man använder asymmetrisk kryptering för att skicka iväg ett meddelande. Längst till vänster i bilden har jag plain text input. Det är klartexten som jag vill kryptera till någon annan. För att kunna kryptera den här klartexten så tar jag reda på vem vill jag skicka meddelande till. Jag vill skicka meddelande till Alice. Jag tittar i min nyckelring och ser att jo, jag har Alice publika nyckel därför att Alice har gett mig sin publika nyckel. Jag tar Alice publika nyckel och använder den för att kryptera mitt meddelande. Meddelandet är nu krypterat och jag kan skicka iväg det här. Nästa steg, Alice tar emot meddelandet. Alice ser, aha, här är ett krypterat meddelande till mig. Alice använder då sin privata nyckel för att dekryptera det här meddelandet. Ingen annan än Alice kan dekryptera meddelandet eftersom ingen annan än Alice känner till sin privata nyckel. Ett meddelande som har blivit krypterat med en viss publik nyckel kan bara låsas upp med dess korresponderande privata nyckel. Den publika och privata nyckeln hänger matematiskt ihop. I föreläsning 4 så pratade vi lite grann om brandväggar och här på sidan 18 så ser vi det klassiska exemplet på en brandvägg. Det vi ser framför oss här är en så kallad paketfiltrerande brandvägg. En paketfiltrerande brandvägg analyserar all den nätverkstrafik som kommer in till ett nät och går ut från ett nät. Varje paket som skickas på detta nät undersöks. Det vi kontrollerar i en vanlig paketfiltrerande brandvägg är avsändaradress, mottagaradress och vilken tjänst paketet önskar att nyttja. Låt oss säga att någon skickar in ett MSN-paket till vårt nät. Brandväggen undersöker vem som har skickat meddelandet, vem som ska få meddelandet
och att det är ett MSN-meddelande. Den kontrollerar sedan i sina regellister och ser att det finns en regel som säger att all MSN-trafik är tillåten på det här företaget. Det brandväggen gör då är att släppa in paketet. Kanske är det någon som vill FTP:a till en dator på insidan. Vi har en FTP-server på insidan kan vi säga, men den får inte någon på utsidan komma åt. Någon från internet däremot vet inte om det här och försöker att ta kontakt med våran FTP-server. Det som händer är att brandväggen tar paketet, kontrollerar det gentemot sina regellistor och hittar en regel som säger nej. Ingen från internet får lov att nyttja våran FTP-server. Paketet kommer då att stoppas. På samma sätt som vi kan kontrollera trafik från internet in på nätverket så kan vi även kontrollera trafiken som kommer från det interna nätverket och vill gå ut. Det är ganska vanligt att man missar utgående trafik, men jag brukar säga att utgående trafik är precis lika viktigt att kontrollera som ingående trafik. Anledningen är att när någon har fått in något fult på sin dator så vill gärna det här programmet ringa någon annan eller genomföra någon attack mot någon annan. Därför kan det vara väldigt smidigt att även kontrollera utgående trafik på en brandvägg. Här ser vi en bild på den andra varianten av brandvägg som kallas för en proxybrandvägg. En proxybrandvägg är snarare en mellanhand. Låt oss säga att vi har en proxyklient ner till vänster i bilden. Proxyklienten vill surfa till en server. Det proxyklienten gör då är att fråga sin proxyserver: "Hej proxyserver, får jag lov att surfa till den här webbsidan?" Proxyservern kontrollerar i sina regellistor huruvida det är okej eller inte, och om det är okej ser proxyservern till att surfa till webbsidan, spara ner webbsidan lokalt och därefter ge webbsidan till proxyklienten. I proxyfallet så tar aldrig en användare kontakt med någon server. Alltingen görs på uppdrag av klienten. Det är proxyservern som är den riktiga mellanhanden. Det är proxyservern som utför allt som klienten ber den göra. Det enda proxyservern gör är att kontrollera i sina regellistor huruvida en viss klient får utföra en viss action, och om det är tillåtet så utför proxyservern action och levererar därefter resultatet till klienten. Vi gick på föreläsning 4 även igenom intrångsdetekteringssystem. Ett intrångsdetekteringssystem är en modernare variant av brandvägg som även innehåller, bortsett från de vanliga gamla hederliga paketfiltrerande funktionerna, även innehåller funktionalitet för att kunna skönja vad som är ett acceptabelt beteende eller inte. Jag brukar förklara intrångsdetekteringssystem på det sättet att en person får lov att skicka mail. En paketfiltrerare anser att en person får lov att skicka mail. Ett intrångsdetekteringssystem skulle snarare titta på hur mycket mail rör det sig om. En person får kanske skicka 5 mail på en dag och det är normalt. En person kanske kan skicka 100 mail på en dag och det är normalt. Men låt oss säga att klienten får någon sån här spambot installerad på sin dator. Ett datorprogram lägger sig i bakgrunden och vill plötsligt skicka ut ett mail till 3 miljoner människor. Ett intrångsdetekteringssystem skulle inte tillåta det här. Anledningen är att sensorerna som sitter på varje klient rapporterar till en central analysmotor om vad det är för något som händer på klienten. Analysmotorn drar därefter ett beslut på huruvida det här är ett normalt och acceptabelt beteende eller inte. Detta avslutar den andra delen av dagens föreläsning och vi sätter strax igång med den tredje.